Satan! Vadå? I gatan! Jag tror det här är min favoritklass någonsin. Sommarlov! Solen lyser skönt! Sommarlov! Varför sjunger barn så jävla dåligt? Har du varit på en skolavslutning? Nej. Det är såhär, jag inte tror det blir sommar! Du vet när YouTubers håller på och säger, jag har hittat Sveriges bästa pizza, jag har hittat Sveriges bästa sushi, jag har hittat Sveriges bästa bla bla bla. De ljuger ju. De ljuger ju. Ja, ja. Vi har hittat Sveriges bästa glass. Ja men det är helt alltså, det är bevisat på, det finns liksom, det är Sveriges bästa glass. Ja, han ska vara svensk mästare i glass i år. Och det är tydligen värsta kändishaket också, så att glassarna heter ju såhär Pernilla Wahlgrens limoncello och Arvingarnas bla bla bla. Har de glassar? Ja, det är kändisar som har gjort, varit inne här. Men då vill jag min egen glass här. Ja, det får vi se till att få nu då. Men du, det är poppis också. Kennys gelato. Jädrar. Jag tänker så här, jag kommer springa in och köpa en glass nu. Okej. Okay. Ja. Poängsystem 1-5. Nej, 1-25. Nej, ja, okej. Okay. 37. 1-37. Kör. Tjena Kenny. Tjena. Det är glassdags här nu. Det är det. Välkommen ska du vara. Jag tänker så här, vi börjar med Arvingarnas chokladboll. Har de gjort den? De har gjort den själva. Ja. Men de stod här och sjöng I do. Ja, du har fixat den till mig redan. Nej, du var snäll. Tusen tack. Varför är det jättemycket barn här? Det är skolavslutning precis. Kenny har gjort en glass här nu till dig. Men vadå, har Kenny gjort en glass? För nu står det ju Kennys gelato här. Kenny har inte gjort den här. Arvingarna har gjort den här. Vad heter den? Ja, det kan jag inte berätta för dig. Vadå, är det Arvingarnas glass? Ja. Okej, ska vi testa samtidigt då? 3, 2, 1. Jävlar. Det är ju kul. Ja, men det är ju chokladboll. Bra! Ja, chokladboll heter du. Arvingarnas chokladboll. Fan vad sjukt, det smakar chokladbollsdeg. Det är ju för att det är det förmodligen i. Åh jävlar. Okej, poängsystem. Ska vi ta 1-10 då? För vi har fått lite hatiska kommentarer när vi använt de här betygssystemen som är på skämt. Som är liksom 1-55. Ja, okej. Okay. Är det en 1-10-skala på Sveriges godaste glass? Eller en 1-10-skala på glass-skalan. Det måste jag ju. Vadå, det är ju en 10 på glass-skalan. Frågan det är såhär, en 5 på Sveriges godaste glass-skalan. Vad är din upplevelse är ju frågan. Är det 1 eller är det 10? Men vadå, du förstår väl vad jag menar. Om någon frågar dig vilket är ditt favoritbarn, då måste jag ha ett barn att jämföra med. 1-10, hur gott var det? Du har ju inte alltid någonting att jämföra med när du har en skala. 7. Ja, jag ger den här en 7 också. Nu är vi på jakt efter nästa kändisglass. Jag har hört att Edvin Ryding har en glass. Här har vi den. Är det här hans då? Nu ska vi jämföra Edvins smaklökar mot Arvingarnas då. Varsågod. Tack. Edvin Rydings glass. Okej. Okay. Ja. Men det här gröna är ju intressant. Men jag vet vad Edvin Ryding gillar. Vänta då, jag vill också känna. Han gillar After Eight. Åh jädrar! Vi säger After Eight. Ja, den hette Edvin Rydings Stracciatella. Ja, Stracciatella. Stracciatella. Jag tycker Edvin har bättre smaklökar än Arvingarna. Ja, jag är med på Arvingarnas sida, ja. Va? Ja, det är jag. Är du dum? 9 av 10. Nej. 9 av 10. Menar du? Ja, men jag tycker den här är sämre än chokladbollen. Nej! Fortfarande jättegod. Men jag gav chokladbollen en 7, så då måste jag ge den här en 6 faktiskt. På vår skala här. Kan inte ni gå bort till Hampus och sjunga sommarlov? Den här sommarlov, solen lyser. Kan ni den låten? Blomstertid. Ja, på Sampet och så sjunger ni det. Ja. Bra, gör det. Nej, vad gör han nu? Vad gjorde han? Nej, inte kom hit. Vad händer? Hallå? Hur går det för oss? Ja, men det går bra. Jag har också gjort en liten observering att du är lite lik han som sjunger i Arvingarna. Du säger också att det är lik Henrik Schyffert. Ja, men fan, det är du också. Sommar, sommar, sommar. Jag vill inte höra mig. Nej, försvinn. Fruktansvärt, nej. Jag tänkte att det är dags för ett kinddräkt. Det låter ju spännande. Där har vi den. Får ni gräva lite? Ja, men det ska vi göra. Ser ni på mer? Ja, superbra ju. Älskar det. Vi kommer snart tillbaka, Kenny. Åh, oh, Fred! Kom hit! Nej, det är så skönt! Jag tänkte att du behövde lite sån sommarstämning. Jag kommer ju köra över dem. De är ju en halv meter. Jag tänkte att du behövde lite sommarstämning här. Det där var ju en... Tänk dig en skräckfilm. Som handlar om barn som har tagit skolavslutningen. Alltså de sjöng så, de sjöng faktiskt finare än vad jag trodde. Okej, okay. Ja, det är en ny glass. Det här är kul, säger Kenny. Och säger Kenny att en glass är kul, då är det fan en kul glass. Det är en kul glass. Ja! Oh my god. Mm. Nej men, banan? Vad god den här var. Men vad är det för något? Den är mycket, den är väldigt mastig. Den känns ju lyxig. Ja, jag säger chokladbanan, bananchoklad. Okej. Okay. Bananasplitt. Det är en kul gissning, men det är kinderägg.
Det är klart det är Kinderägg. Alltså det här var, det här är Manfreds. Det här är en åtta. Det här är, det här är en åtta. Det här är Manfreds. Nästan en nia. Och ja, den här får fan en nia. Nej, men nej, den här glasskala. Den här lägger jag på 5. Nej. Jo. Absolut, trevligt, kul allting. Minten från Edvin. Kinderägg. Kan du göra så, kan du göra så igen? Vadå? Det är ju dags för en ny profilbild ändå nu för dig på Instagram. Men jag tänker du kan lika gärna göra den. Ja, vi ses snart då. Ja. Eller? Vadå? Ja, men visst. Vi vill gå vidare på kändisspåret. Markus. Är det så? Det är Markoolio. Markoolio känner jag. Är det stammisen här? Nej, men så här är det. Marco är Markoolio då. Han är min, en av mina bästa vänner. Mm. Han var med när vi gjorde hade ett testhäll. Så han har verkligen varit med från start. Han var så otroligt glad och stolt över sin glass. Då sa jag, det här får bli din glass. Det här är Markoolios hasselnötbrunch. Alltså, du vet när vi fangirlade över Tobbe Trollkar. Mm-hmm. Det här är ju då hans bästa vän. Marco. Nej. Som har gjort. Nej. Det här är den glassen som har funnits här sen typ start och aldrig tagit slut och alltid varit med. Vad svårt. Det smakar som, jag har ätit den här glassen förut, men inte här. Inte Marcos, men jag har ju ätit något liknande. Helvete vad god den var. Men det är ju hasselnötter. Det... Hur vet du det? Känner du det? Men jag har inte sagt att glassen smakade det än. Jag sa ju bara att det var nötter på. Jaha. Ja, det är hasselnöt. Nej. Ja, den heter hasselnöt crunch. Ja, jag sa ju det. Mm. Men jag tycker det är en stark 9 i alla fall faktiskt. 9,5. Den är bättre än Rydings. Det här är, och det är klart att Marco gillar hasselnöt. Varför är det så klart? Ja, men det ser du väl på gubben. Han ser ut som en hasselnöt. Han är ju en hasselnöt. Vad får jag? Jag kan ju inte säga än. Jag ska gå och köpa. Ja, ja. Och så fick han sin strut till slut. Vad är det här? Det är en ny glass. Men gud. Det är ju... Vänta, får jag smaka också? Cirkus. Ja, fast den andra sak. Ja, sockervadd. Det stämmer. Visst är det? Kände du det? Ja, men det är ju jättetydligt. Det var gott. Mm. Det var det. Men mer kul än gott. Men som du säger, det här var inte lika wow-bra. Men det är ju wow-bra i form av att det är... Att man inte har ätit det i glassform förut. Ja. Nu har du slickat runt hela glassen. Äter du glass så på riktigt? Fullt seriöst. Om du nu sitter själv hemma och äter glass, ja, gör du så. Hur äter du glass? Nej, men sluta, gör du så. Nej, men jag... Du har ju sett på tecknat och tror att man äter glass så. Kommer du ihåg han i Lilo Stitch? Som alltid ja. Så. Ja, nej! Gå och hämta en ny glass. 5. Nej, 6a. Stäng dörr. Jag är sugen på den här pistage nu. Vilken är din favorit av alla de här? Jag får inte säga något annat än Markoolios hasselnöt. Är han arg på dig då? Ja, jag är jättearg. Han slår mig hårt, sätta på andan. Tack så mycket du. Glassarnas glass. Det var... Varför är det så tokiga färger? Hur var det den tokiga färg? Den är grön. Bra! Den är men fan fin! Ja, visst är den? Ja! Satan var mjuk och god. Den var len. Den var som ett... Vad är det här? Det här är tokigt på riktigt. Ja, pistage. Ja, bra. Snyggt. Det är pistage. Marco slår pistagen. Marco slår. Marco både slår pistagen och Kenny. Ja. Har jag fått höra. Va? Mm. Förlåt. Jo, men Kenny berättade det. Nej. Kenny blir slagen av Marco ifall han inte säger att den glassen är godast. Jag ger en 8 den här. Nej, men jag fan. 7,5. 7,5. Är det så? Mm. För grund av att vi testade Marcos hasselnötsgrejs först. Mm. Nu ska jag hitta något tokigt. Okej. Okay. Tokerier. Vad sa du nu? Knas! Jag vill ha mer kändisglass nu. Ännu fler kändisglassar. Pernilla. Vad tror du om den? Den är min favorit. Är det? Pernilla. Smaken är så unik. Så när man äter den så känner man så här. Då har man aldrig ätit något liknande i Sverige. På lager och sen är det en... Otroligt. Ja, det här ser bra ut. Piccadilly Circus. Ett ställe för mig. Kan inte den riktigt. Men det är Pernilla Wahlgren, det vet jag. Leta, så. Va? Vad gör du människa? Surt, fast jättegod. Satan! Vadå? I gatan. Jag tror det här är min favoritglass någonsin. Och den är knaprig. Alltså den har textur. Och smak. Syrlighet. Sötma. Och satan vad gott! Men vänta. Åh, känner du vad det är? Citronpaj. Ja, precis. Det är paj. Åh, för det är pajgegeln. Bästa glass jag någonsin ätit. Du tog det. Det här är en 10. Va? Mm. Som sagt, jag har aldrig ätit en sån här god glass. Jag ger den en 6. Ja, en 6. Fy fan, Hampus. Vadå? Nej, men det är så jävla... Alltså, det är dålig men nivå. Sluta. Men sluta. Det är liksom dagisnivå på dig. Är det mer om att du vill bara smöra för din grossosläkten, eller? Nej, det har...
Det... Pernilla, ring mig. Kan vi få in honom i bilen? Vi ska försöka med det, tycker jag. Men våga, jag frågar. Säg åt att ta in honom nu. Följ med mig till bilen. Ser du din mygg eller? Okej. Hej, Kenny. Vill du med ut i bilen? Nej, det är ju konstigt. Jo, Kenny, jag tänkte så här. Jag skulle vilja smaka den här som du har vunnit SM med. Jo, problem. Ja. Och sen tänkte jag fråga om du vill följa med ut i bilen. Ja, ja, självklart. Jag... Ja, men då packar jag en sån och tre skedar. Tre skedar, för du, exakt, det är klart, du ska också. Hallå! Tjena, tjena! Välkommen in i bilen. Thank you! Ska du vara alltså svensk mästare i glass? Ja, eller en av dem. Grejen är, det är fyra olika smaker som man tävlar i. Och sen gäller det att liksom komma bäst på alla dem. Men den här fick jag ju guld i. Den här jordgubbssorbeten. Men hur tävlar man i glass? Du får uppdrag, alltså i olika smaker. Ja. Sen ska alla göra de smakerna, kan man säga. Och sen är det en blindtest med en jury. Och det tycker jag är jäkligt coolt, för att då är du på riktigt. Det heter glassmästare alltså. Ja. Man är en glassmästare. Men det är roliga, för jag har bara hållit på i 3 år. Lite drygt. Och jag brukar säga att jag började som glassgubbe. Sen blev jag glasskung. Ja. Och nu är jag glassmästare. Vi började för 3 år sedan med glass överhuvudtaget liksom. Mm. Men vänta, vadå? Jag hade aldrig gjort en glass innan. Hur börjar man med glass bara? Nej, men jag fick en kurs i 50-årspresent. Och jag blev så jäkla blown away. Jag är tokig i glass, det ska jag säga. Hur har du fått hit alla kändisar? Jag jobbade ju 12 år på Gröna Lund som programchef. Ah. Så att jag har ju, mitt kontaktnät är ju väldigt, väldigt liksom stort så. Så nu ringer de ju upp. Ja. Nu ringer Micke Bindefeldt mig. Så. Men är det där vinnarglassen? Det här är vinnarglass. Det här är en sorbet gjord på färska svenska jordgubbar. Är du med? Mm. Men det smakar ju jordgubb. Alltså... Ja. Oj. Oj jävlar. Och satan. Det är magiskt. Jo, men du kan ju va. Ja, det är så bra. Det här är Manfred, vi har det. Vi har det. Det här är fantastiskt. Vi har hittat den Sveriges bästa glass. Kan inte du öppna lite närmare stan så vi har liksom kan gå dit på lunchen. Alltså vi hinner ju inte ut hit. Jag har på gång. Vi tar oss en sista skeden. Ja, nej, men det är eran. Ja, får vi smaka bara innan vi. Hitta Sveriges bästa glass. Ni kan säga det ärligt nu. Ja. Min svensk mästare. Vi har det. Tack Jenny. Tack för att du själva. Glöm inte prenumerera på kanalen. Vi syns. Brum, brum. Brum.